Under måndagen förra veckan inleddes den vilda lokförarstrejken i Stockholm som pågick under 3 dagar. Anledningen till strejken var missnöjet med trafiknämndens beslut om att avveckla pendeltågens tågvärdar. Marta Aguirre Godoy har arbetat inom pendeltågstrafiken i 25 år. Jag tycker att det är ett otroligt dumdristigt beslut. Det är kortsiktigt, man tänker bara på pengar och man gör någonting väldigt, väldigt bakvänt. Man talar om att man vill ha mer folk synlig i kollektivtrafiken och därför så vill man frigöra pengar på det här sättet, men vi anser att det är direkt trafikfarligt. Beslutet om indragna pendeltågsvärdar har skapat svårigheter för personer med funktionsnedsättning att stiga på tågen. Marta berättar att de ofta behöver gå ut på plattformen för att hjälpa till. Rätten att åka när helst man vill med kollektivtrafiken ska ju vara lika för alla. Nu är det så att har man någon funktionsvariation eller funktionsnedsättning som gör att att det kräver assistans, så blir det betydligt svårare att åka när man vill. Utan då måste man ju beställa resan för att försäkra sig att någon hjälper dig. Under måndagen den 24 april påbörjade skyddsstoppet som fackförbundet ST Pendelns skyddsombud beslutade om förra veckan. Nytt i flämpan har sökt trafiknämnden för en kommentar, men de vill inte medverka.